En annan viktig amerikan, det är Franklin Williams. Så sin andra säsong nu i Nässjö har ju presenterat sig som en duktig distansskytt, vilket han bland annat visade förra säsongen, som var hans första i Sverige. Han snittade den här säsongen dryga 12 poäng per match och snittar närmare 32 minuter speltid per match. Så blev det stort för Kronos. Passa till Franklin Williams. Franklin Williams, där är de två poängare. Alltså 26 poäng per match. Nässjö skara med 3 poäng försök och sitter Franklin Williams. Williams har gjort 3 poäng i skjut. Det är lite vilt, men han sätter den. Han sätter 2 förut och så. Timeout från Boris Ballebrede. Det där var inte så bra. Han var väldigt passiv. Någon 40 blir kvar. En trea. Perioden i Nässjö Sportshall. Här är Franklin Williams med en trepoängare som sitter. Och det går inte alls Marcus Tyus till att försvara på. Här är Williams. Korgen lägger i den för 2 poäng plus en foul. Nässjö faktiskt är laget som går näst mest i största vinnen i ligan. Det är Norrköping Dolphins. Utanför Bill Medjedov som har varit aktiv, vinner bollar och hittar Williams som hittar trean. Franklin Williams. Williams har skjutit bra idag, prövar en ny trea och är 100% därifrån. Skjuta. Terins gör det istället i steget. Ja, bra spelat av Nässjö. Williams till sitt. Femma så att säga. Vi tar sig raffen för Franklin Williams som går för 2 poäng och gör det bra i skyttet. Fortsätt matchen. Floppar en hel del. Här är Williams igen. Raffen! Oj! Han fick igen. Jag måste säga att Williams tar skottet, sänker det och tar ledningen. Ruffin, lurigt läge. Cone som en duktig försvarsspelare. Ruffin hittar en Williams. Det är fantastiskt att han hittar. Kristensen. Lång tvåa som går i. Första halvleken. Kommer från Nässjö. Franklin Williams som tar en snabb 3 poänger och den sitter. Franklin Williams. Jätteduktig. Franklin Williams. Franklin Williams. Franklin Williams. Franklin Williams. Russell. Lugn i spelet. Det verkar funka väldigt bra.